Welcome all players to our main event of the Helsinki Freezeout 2003 Texas Hold'em No Limit. Nej, man skulle ha lite tur alltså. Det är sådana här man sitter och väntar på. Jag är en ganska tight spelare så jag vill att folk ska tro att jag är väldigt aggressiv så att jag höjer att jag har dåliga kort och så. På den tiden på 80-talet så var det kanske 1 miljon om året ungefär som att de kunde vinna ihop. Det finns ju de svenska spelare som har tjänat kanske 10 miljoner kronor. Mina förväntningar för idag, ja, jag hade tänkt vinna den här sen. När vi var som värst inne på det så kunde jag säkert spela 300-400 000 om dagen. Det stod 2 män i mitt sovrum med en pistol mot huvudet och sa att jag hade 24 timmar på mig att skaffa fram pengarna. Tänk dig att slippa det vanliga 9-5-jobbet och istället livnära dig på spel. Ja, det är nog många som drömmer om det. En dröm som för de flesta av oss inte går längre än att vi köper en lott då och då och hoppas på en mångmiljonvinst. Men för en del blir myten verklighet. Ikväll ska vi träffa de svenska yrkesspelarna. Det finns redan personer som försörjer sig på spel i Sverige, främst poker. Med internet så kan de spela när de vill dygnet runt. Vi ska träffa några av dem i det här programmet och vi ska också följa med på en större turnering i poker. Poker är ju ett spel som inte bara styrs av turen. Skicklighet och djärvhet kan också avgöra ett spel. Blackjack är ett annat populärt spel för de som vill spela om pengar. Här handlar det nästan bara om tur, men det finns många historier om de som sett igenom systemet och lurat banken. Spelexperten Dan Glimne ska lära mig hur jag maximerar mina chanser i Blackjack. Vi ska ta och spela Blackjack. Jag ska ta och lära dig Basic Strategy. Det är alltså en grundläggande optimala strategin du ska kunna innan du slår dig ner i Blackjack-bordet. Annars har du inte här att göra. Det här systemet, Basic Strategy, det räknades ut av 4 amerikanska matematikstudenter redan på 50-talet. Det går ut på att i varje läge så finns det alltid en matematisk optimal möjlighet mot dealens första kort. Spelar man efter det här systemet, då ökar chanserna att vinna betydligt. Men du, jag växlar in mina pengar också här så ska vi spela på varsin, ska vi se. Varsågod. Och då ska man hålla reda på, är det många kombinationer då man måste hålla reda på eller? Det är ett princip ett diagram du ska ta plugga in utan till. Det tar inte så lång tid. Är du smart så gör du på en timme. Och sen måste du hålla levande då. Men vinner jag då? Man kan då spela efter den strategin. Vinner jag då? Det räcker inte, men du har minimerat kasinos matematiska fördel mot dig. Så lågt du kan. Hur lågt då? Till med de här reglerna som används just här, mellan 1,5 och 2%. Det är alltså bättre odds än vad det är på rouletten att du ska vinna pengar. Så, vi startade bra. Tack för det. Du ser väl genast på vinst. Men jag tycker att satsa in. Ja, vill du fortsätta satsa 400, vill du hålla tillbaka? Nej, men jag kör. Ja, vi ska bara för... Ja, det går ju rätt bra och jag förstår att man kan bli sugen. En som blev sugen och som det gått riktigt bra för, det är yrkesspelaren Per Hildebrand. Han började spela poker med högre insatser när han pluggade till jurist i Uppsala. Och när han spelat av alla sina studiekamraters pengar så fick han börja leta efter nya spelpartners. Då fanns det en travbuss som gick från Uppsala centrum till Solvalla varje tävlingsdag. Och där fanns det ett litet fint bord inklämt mellan sätena längst bak. Och där var kortleken framme och sedlarna. Så jag smög mig lite närmare där och till slut satt jag i gänget där. Då kanske det var att man kunde vinna eller förlora en 1000 lapp på den här resan. Då ibland spelade man efter travet hemma hos någon. Och via det här kom man då i kontakt med mer och mer spelare som kände andra. Och så att säga, på den vägen var det då. Eftersom det gick ganska bra så började man spela lite högre och högre. När Per blev klar med studierna så fick han göra ett val. Antingen skulle han bli advokat eller fortsätta som spelare då professionellt. Han valde det senare och han började spela poker runt om i Sverige och utomlands. På den tiden på 80-talet så var det kanske 1 miljon om året ungefär som man kunde vinna ihop. Naturligtvis hade man ju mycket mer kostnader då, för man kanske har rest och bodde på hotell och så vidare. Men det var i alla fall ett hyggligt liv och väl, ja, ekonomiskt var det väl konkurrenskraftigt med en advokat eller någonting. Poker handlar inte om tur eller otur, menar Per. Istället är det en rad andra faktorer som har gjort honom till en bra pokerspelare. Bra tålamod, kunna vara lite oberäknelig, lite fräck, variera ditt spel. Naturligtvis
du ser en massa pengar framför dig plötsligt på åkerbordet, men det är bara ett verktyg egentligen, så du ska försöka koppla bort pengars värde i alla fall om man spelar högt. Då, för att, ja, det går inte att jämföra, man kanske fortfarande tittar på extra priset i affären fast du råkade vinna eller förlora 50 000 kvällen innan. Då, utan det är liksom, det tror jag är viktigt för en duktig spelare att han skiljer på de pengarna. De är liksom inte samma som de han använder till hyran eller går och handlar för eller gör något annat. Utan det här är liksom arbetsredskap. I ram arbetsredskap, då kan du inte tjäna några pengar heller. Sen har jag naturligtvis haft dåliga perioder. Någon 6-månadersperiod när man kanske har förlorat närmare 1 miljon under den tiden. Så att säga. Och då har det ju liksom svidit rätt bra. Då, men då får man ju bita ihop och försöka lira lite bättre. Per spelar fortfarande på pokerturneringar, men nu sitter han också på andra sidan spelbordet. För 4 år sedan satsade han sina spelvinster på att starta upp ett eget internetspelbolag. Vår stora produkt är väl egentligen poker på internet, som då en boomande verksamhet kan man säga, eller industri rättare sagt. Och jag har även en kasinotjänst och även sportsbetting då. Det finns flera pokerportaler. Ofta är de registrerade i skatteparadis som Malta och Gibraltar. Det som krävs för att man ska få spela är att man registrerar ett konto på hemsidan och sen för man över pengar från sitt kreditkort. Det känns ju inte riktigt som riktiga pengar när man sitter och spelar så här. Det känns ju mer som lite leksaksvärd på sitt sätt. Men man ska inte skenet bedra, för det är ganska stora pengar som kan byta ägare. I Sverige finns det ett 100-tal spelare som kan försörja sig på pokerspel på internet. Jag värderar varje, alltså jag är rädd om varje dollar. Så varje dollar är pengar om man säger. The Giant, som han kallar sig för på internet, vill inte uppge sitt riktiga namn. Han är 27 år och bor i en medelstor stad i Sverige med sin flickvän och 2 barn. För 1 år sedan bestämde han sig för att försöka försörja sig på poker. Man kan säga att jag startar med 1 000 kronor och efter det så har jag aldrig liksom hamnat på minus. Men det kan ha varit att jag förlorat sen. Men jag har hunnit skicka hem lite, va? I början så kunde The Giant vinna uppemot 80 000 på några nätter och sen spela bort allting på en enda natt. Nu rör han sig på en säkrare nivå där riskerna blir lägre och spelandet säkrare. Jag kan spela upp mindre på till exempel. Har jag en bra dag kan jag spela upp 3 000 dollar. Har jag en mindre bra dag kan det bli 500 kanske. Ibland kan man gå back. Det händer också. Men på min nivå så kan jag ta hem om jag har en bra dag. 3-4 tusen dollar. Nu spelar jag på ett 5-mannabord, no limit. Det betyder att man får gå in alla pengar på en gång då. The Giants liv har förändrats nu när han livnär sig på poker. Det var från månad till månad på gränsen hela tiden förut. Jag kände liksom, en dag kunde jag betala alla räkningar, ibland fick jag låna. Idag är det liksom helt annorlunda. Idag så tänker jag inte alls på ekonomi och pengar. Jag visar inte offentligt vad jag, alltså så här, visar folk att jag simmar i pengar. Men jag lever det liv jag gjorde innan med. Jag tar det lugnt och det känns tryggt bara. Det känns liksom bekvämt och tryggt. Och det vet jag att det gör även familjen med. När jag får bra händer då, så försöker jag höja upp så att trissa upp poppen lite. Och försöker få med någon då som fastnar. Och sen försöker få ut så maximalt som möjligt. Kolla, han höjer upp nu, tror du? Nu kan jag bluffa åt med poppen om möjligt. Men det gäller att göra en bedömning. Jag väljer att checka åt honom nu. Nu vann jag ändå, ser du? Jag vann med ingenting nu. Jag vann med S också. Nu räknar man de 5 bästa korten. S, dam, knäck, 10, 6. Så han satt säkert på... Han kan ha haft kungdom till exempel. Hur lång tid tog det här? Ja, det tog inte många sekunder. Hur mycket vann du? Ja, det stod där, ser du. 53. Totalt då. 53 dollar? Ja. De nya pokerportalerna lockar allt fler spelare och allt yngre spelare. Fragell är bara 20 år gammal och bor fortfarande hemma. När han insåg att han kunde livnära sig på att spela poker sa han upp sig på sitt jobb på Vivo. Den stora skillnaden är friheten. Det är så mycket, otroligt mycket mer frihet med det här. Och det är så otroligt mycket roligare. Jag kunde känna att det var en pina liksom. Bara gå dit och bara vakna upp 8 på morgonen. Jag hatar att gå upp på morgonen, det värsta jag vet. Jag gör som jag känner bara. Sover när jag vill, vaknar när jag vill, äter när jag vill, gör liksom lite vad jag vill. Och spelandet går bra. Fragell tar ut en lön som är cirka 10 000 kronor högre i månaden än vad han fick på Vivo. Men han njuter inte av sina vinster. Pengarna är bara ett redskap för ett annat mål. Alltså jag gör ingenting med pengarna, för att vara ärlig. Jag visst lever jag lite på det, men jag försöker samla upp pengar så jag kan spela högre och högre. Och på det sättet försöker jag vinna mer och sen mer och sen mer och sen mer. Fragell bor alltså fortfarande hemma och hans föräldrar känner till att han livnär sig på att spela poker. Det går inte att förklara för dem att det här spelet funkar inte. Det här spelet är inte bara tur. Det är helt omöjligt för dem att förklara, eller ja, få mig att förklara för dem.
Det är helt omöjligt för mig att förklara. De tror att allting är tur i det här spelet. Och jag försöker till och med visa dem, men det går inte. De tycker inte om det. Men samtidigt ser de att det är mitt liv och jag får göra som jag vill. Det finns ju de svenska spelare som har tjänat miljontals kronor, 7, 8, 9 miljoner kronor, kanske 10 miljoner kronor. Det finns andra kategorier svenska spelare som tjänar mellan 30-40 000 i månaden. Och det finns de som har poker som ett jobb. De är duktiga på poker, de är lagom duktiga på poker ska jag säga. Och de, på grund av sin skicklighet, får de ett extra tillskott i den dagliga kassan. De kanske tjänar 10-15 000 kronor i månaden, vilket är ett bra tillskott för de flesta familjer. På Ladbrokes pokerportal finns det cirka 10 000 svenska spelare och insatserna överstiger över 3 miljarder om året. Vi gör ju mätning varje månad för att se vilka nationaliteter som är bäst. Och där ligger Sverige och Finland varje månad i topp. Alltså det är många svenskar som tjänar mycket pengar. Mina egna försök att tjäna storkovan på blackjackbordet går ganska bra och med blodad tand fortsätter jag att satsa. Nu kör vi här. Det gör du. Häftigt. 1000 spänn träffar vi. 1000 spänn. All right. Får vi se hur det går. Ja, vi får se hur det går. Så mycket har jag aldrig satsat i hela mitt liv på något. Vi har 13 och har satsat 1000 spänn mot hennes 4. Ja, det är ingen vacker situation. Nej. Men 13 mot en 4 ska du stå nöjd. Okay. Och kvida lite grann, men ingenting annat. Okay. Där har du 11 mot hennes 4. Det är också en dubblingssituation. Du hivar in lika mycket pengar till. Du får ett styck kort till. Du gör en matematiskt fördelaktig situation. 19. Och läs brackord. Yes. Att poker ökar på internet innebär också att fler och fler vill pröva lyckan i verkligheten. Då byter de ut det isolerade livet framför datorn mot flotta hotell, en sober kasinomiljö och stora potter. The Giant och Fragrell är på väg till Helsingfors för att delta i en större turnering med vinstsummor på uppemot miljoner. Welcome all players. Så upp till nästa kort. Så han är skum, liksom. han är så jävla död så det finns inte. Det har ju visat sig att det har fuskats i olika sammanhang, självklart. Från spelare, från dealers. Det stod två män i mitt sovrum med en pistol mot huvudet och sa att jag hade 24 timmar på mig att skaffa fram pengarna. Självklart, min målsättning är att ta mig till finalbordet. Det är absolut det roligaste som finns. Alltså, jag vet att jag är kapabel att göra det. Det handlar om att ha lite flyt också. Det måste man alltid ha. Men man kan ta sig mycket långt med sin skicklighet. Ska man komma långt i en turnering måste man hålla sig borta från oturen. Har man otur i en turnering så kan man aldrig någonsin vinna den. Jag är ganska färsk live alltså. Men jag kände redan första gången jag spelade att jag gjorde succé mer eller mindre. Jag kom trea i min första live-turnering i Dublin i Irland. Och där vann jag 15 500 euro. So we're getting ready to start the main event. Welcome all players to our main event of the Helsinki Freeze-Out 2003 Texas Hold'em No Limit. Pokerturneringen kallas Helsinki Freeze Out och har spelats sedan 96. I huvudturneringen så kostar det 13 000 kronor att vara med och man kan vinna 800 000. 62 personer från hela Europa har anmält sig. I början på spelet är spelet så lågt, så egentligen så kostar det ingenting om du kommer lite sent. Och känner du liksom att du är lite, har något annat du inte har hunnit med riktigt eller om du vill ta det lite lugnt så kan man sitta ut en stund utan att det kostar. I turneringen spelar man Texas Hold'em No Limit. Det är det vanligaste pokerspelet på turneringar, också det som man spelar i poker-VM. Spelarna får två kort och det är med hjälp av de korten som de avgör om de ska vara med i fortsättningen eller inte. Den bästa handen är förstås 2S.
Utifrån sina två kort så placerar man sina insatser. Därefter visar dealen upp tre kort på bordet. De här får alla använda för att kombinera med sina egna två kort. Och de som får den bästa kombinationen vinner förstås. Dealen visar det fjärde och femte kortet. När det är färdigsatsat visar spelarna sina kort. Av de fem öppna korten på bordet och de två man har på handen så gäller nu alltså att kombinera den bästa pokerhanden. I det här fallet vann spelaren som hade en dam och en trea på handen. Tillsammans med dealens fem kort på bordet så får han ihop en kåk i damer och treor. Ja, då ska jag på min outfit då. Det som jag brukar ha när jag kör poker. Jag kör basken. Här det täcker väl lite av ansiktet på något sätt. Och så kör jag solbrillorna. Det är lite jobbigt att möta dem med solbrillorna. Alltså man ser inte vart han kollar. Det är jävligt jobbigt. Och dessutom ser man lite hårdare ut. Jag är en ganska tight spelare så jag vill att folk ska tro att jag är väldigt aggressiv. Så att när jag höjer att jag har dåliga kort och så. Det här är lite, det här är ett litet sätt att lura folk. Man får en table image som inte stämmer egentligen. Och det är rätt skönt här. Det tycker i alla fall jag. Det är många som inte bryr sig om table image, men jag tror att det är ganska viktigt. Man måste försöka ha en sån här 360 graders vision. I alla fall 270 grader. Man måste kunna se alla spelarna runt bordet. Om man inte ser dem så åtminstone höra. Och försöka tolka att vad det betyder. Någon leker med sina spelmärken. En annan så blandar sina spelkort. Aha, senast när han gjorde det där så hade han jättedålig hand. Och han håller just på att göra sig färdig och slänga bort korten. Men mellanåt gissar man rätt, mellanåt gissar man fel. Men alla sådana små detaljer så ska man försöka uppskatta. Och desto noggrannare man gör det så desto bättre och lättare är det att vinna på poker. Fragell inser att spelaren bredvid honom i den orangea tröjan satsar högt utan att ha bra kort. Killen till höger med var... Han var så här överaggressiv i sina potter. Fragell beslutar sig för att testa den här aggressiva spelaren. I given så får han en femma och en trea, egentligen ganska dåliga kort. Alla andra spelare lägger sig, men den aggressiva spelaren höjer insatsen. Och Fragell väljer att följa med trots sin dåliga hand. Och nu händer det som alla spelare drömmer om, nämligen att turen slår in. Dealen vänder upp de övriga korten som innehåller ytterligare två femmor. Och med det får Fragell plötsligt triss i femmor och har en väldigt stark hand. Den aggressiva motspelaren försöker skrämma Fragell när han höjer insatsen med marker för 750 euro. Fragell följer med, satsar och väljs in. Så öppnar han sina kort. Så har han S-kung-klöver liksom. Han är så jävla död så det finns inte. Så var så jävla dåligt spel av honom så det var det största skämtet jag sett. Fragell tar hem potten och förstärker sin position i turneringen med marker motsvarande 1500 euro. Det skadar inte vara lite glad så att säga. Då blir man lite aktivare i ord kanske. Lite aggressivare och folk kanske tror att man bluffar väldigt mycket för att man pratar lite mer sen. Det åker ju väldigt mycket att man försöker lura motståndaren hela tiden. Och ibland försöker man ju, om man har dåliga kort så försöker man agera som man har väldigt bra kort. Och försöker spela självsäker och när man har väldigt bra så försöker man se väldigt svag ut och nervös. Men man försöker sådär. Peter har spelat poker professionellt i 12 år. I början spelade han på 100 live-turneringar per år och han har vunnit mycket både i Sverige och Finland. Nu är han mer selektiv men tycker fortfarande att inkomsterna är goda. Väldigt bra pengar om man jämför med hur mycket utbildning man måste lägga ner i Sverige då, på att få tjäna motsvarande pengar i princip. Så är det många års utbildning man måste lägga ner för att komma upp i sådana inkomster. Sen är det väldigt, i och för sig väldigt instabilt. Du kan ha dåliga perioder när du förlorar väldigt mycket pengar. Och då är det jobbigt väldigt jobbigt mentalt då, att ta det. För att, om du jobbar som advokat eller någonting så tjänar du alltid dina 1000 kronor i timmen du tjänar. Men som pokerspelare så kan du kanske få betala för att gå till jobbet. Det är inte så kul. Det är inte bara psykologi och matematik som krävs för att vinna. Med åren har Peter insett att det behövs mer. Till början röker jag inte, så dricker jag väldigt lite. Jag använder inga droger. Och sen så, nu har jag väldigt dåligt med träning, men det är väl att gå och träna är väl bra också. Det, tyvärr, det är bra för mig i och för sig. Man ser ju pokerspelare ofta väldigt lata. De är ofta väldigt feta och äter väldigt osunt. För det blir ofta, man sitter långa timmar vid pokerbordet och sen så mycket pommes frites och mackor och sådär. Så att, jag försöker äta mycket sunt och mycket vitamin och grejer så liksom hålla mig igång. Då. Några timmar in i spelet försöker sig Fragell på en bluff. Han höjer insatsen med 10 000 i spelmarken.
Den motspelare som är kvar vågar inte syna Fragell. Han tar hem potten på 44 000 i marken. För vissa går det bra, men för andra går det sämre. Efter några vinnande givar så börjar det kärva rejält för mig på kasinot i Stockholm. 18. Jag förlorar pengar. Jag förlorar första gången. Mm. Går det att fuska på kasino? Ja, visst. Det har ju visat sig att det har fuskats i olika sammanhang, självklart. Från spelare, från dealers och i värsta kombination så finns det ju spelare och dealers som jobbar tillsammans. Det finns olika metoder att fuska vid pokerbordet. Per har under sin långa karriär sett en hel del. Ja, det kan ju vara märkta kort. Det är det klassiska så att säga. Att du ser på korten vad på baksidan alltså, så vet du vad som kommer. Det kan vara en dealer till exempel. Har du. I Las Vegas så är det någon som är dealer och han då blandar, kuperar, sköter allting. Det är klart, har du sett en trollkarl någon gång så vet du vad en människa kan göra med en kortlek. Pokerspelaren och trollkonstnären Christian Engblom hävdar att han aldrig själv fuskar, men han vet hur det kan gå till, i till exempel mörkpoker. Det här är något som har spelats i Sverige en hel del. Det kallas för mörkpoker. Normalt så ser vi den här pokerformen i Wild Western-filmer och liknande. Och det går ut på att dela 5 kort till alla som spelar. Och så får man byta en gång om man vill. Men så ser man vem som har den bästa handen. Det är lite föråldrat pokersystem, men jag kan visa ett gammalt sätt att fuska på det. Först av allt så läggs de 4 essen tillbaka någonstans in i leken. Och de är på olika ställen. Normalt så är de förstås inte uppskjutna så här, men man ser dem när man sprider leken och kommer ihåg att aha, det är den 20, den 29, 37 och 44 kortet uppifrån räknat. Och då när man kommer ihåg var de här essena ligger, och lämnar dem dit, så då allt man behöver göra är så här, så får man alla essena igen dit på botten. Och förstås här finns inga andra essener. Vid det här laget så förstås, om vi tar essena och har dem på botten, så nu kan man börja fuska. Och ska vi dela till 5 personer? Jag kommer att använda ett gammalt system som gäller att dela från botten av leken. Till 5 personer, det 5:e delar jag från botten till mig själv. 1, 2, 3, 4 och 5. Det här var lite i slow motion, men det kanske till och med så att det kom härifrån. Näst klöveres. Och om jag gör det lite mer rytm så ser ni kanske inte så lätt, men det kommer bort därifrån i varje fall. Och där kom 2 kort, vi behöver bara 1. Och i slow motion ser det ut så här. Ja. 1 kvar, rutares. Och det sista med lite sån här snabbare fart fortsätter man dela. Det här sista kan man förstås ta från toppen. Och där har vi de här 4 S. Pokerturneringen fortsätter och håller på hela natten. När spelarnas marker är slut åker de ut en efter en. Det pågår ett drama. Men det är mer en sån naturdokumentär, vet du, sån här wildlife-dokumentär där lejonen smyger och försöker få bara sin lunch. Emellanåt så är man byte och emellanåt så är man själv det här lejonen som smyger och försöker få lite lunch. Ju längre man kommer i turneringen, ju mer spännande blir man. Ser till exempel att 3 bord kvar och så blir någon all in vid något bord som riskerar att åka ut, och då ser man, då flockar sig killarna från andra bordet som inte sitter i en pott för att liksom de följer med. Man får väl aldrig spela mer om med högre insats än man har råd att förlora, så att säga. I princip är det så att alla spelare förr eller senare kommer att gå bankrutt. Det är ofta det, alltså det, jag tror 95% räcker inte, men alla kommer att gå bankrutt någon gång under sin livstid. Gå gul, som vi säger. Att förlora allt, att gå gul, det är obehagligt, men något som en yrkesspelare måste vara beredd på. Har det hänt dig? Att gå gul? Ja, det har hänt mig. Hur kändes det? Ja, det är jobbigt. Men jag har ju som sagt mycket, jag har hållit på med 12 år nu, så att ofta får man ju låna pengar av kompisar då, som man också spelar. Och så får man liksom försöka bygga upp igen. Va? En stor fara med att förlora pengar är att man försöker få igen dem så fort som möjligt genom att öka sina egna insatser. Då kan förlusterna snabbt stiga till obehagliga nivåer. Det kallas för att tilta. Som på kasinot i Stockholm då kan man kanske förlora 10-20 000 en kväll och så kanske man vinner 30-40 nästa och så går upp och ner så här. Men det viktiga är att när månaden är slut eller när året är slut att det är plus då. Så vad som händer varje dag, det får man liksom inte bli påverkad av. Så det kanske jag kan säga när du frågar vad som gör att man blir bra pokerspelare. En av de absolut viktigaste, det är disciplin. Att du inte tiltar. Det kan vara folk som kanske vinner konstant
det är 10 000 varje gång, varje kväll. Så en kväll så kanske de är lite fulla och så börjar de tilta, så kanske de blåser iväg 100 000 då. Så nu har man tjänat ihop det på 3 veckors tid. Och det är inte särskilt bra. Så. I 5 timmar går det bra för The Giant och plötsligt så får han en drömhand par i damer. Det känns lite lugnt. Dam i hållen. Två händer som är bättre, va? Det finns inga mer händer som är bättre. Och vi var på en sån hög level så att jag var tvungen att dubbla upp till 25-30 000. Och det är inte mycket att säga, va? Att en kille sitter med kung i samma hand, det är väldigt ovanligt. Men så är det i spelet, det är ju så. Ibland händer det och han kunde lika gärna visa knäckt och gjort likadant, va? Spelat likadant. Nej, man skulle ha lite tur, alltså. Det är sådana hand man sitter och väntar på. Och så får man den, och så är det typiskt att killen sitter med samma, i samma hand, va? Det. Good luck, gentlemen. Shuffle up and deal. Mina förväntningar för idag, jag hade tänkt vinna den här sen. Det var en jag lånade av. Jag fick låna till 75% ränta. Det stod 2 män i mitt sovrum med en pistol mot huvudet. Och sa att jag hade 24 timmar på mig att skaffa fram pengarna. Klockan är 1:30 på natten. Fragell spelar aggressivt i en vända och gör ett misstag. Det känns jävla trist, för jag spelade fel. Jag hade inte otur, liksom. Jag spelade bara fel. Och då så hade jag haft otur så hade jag accepterat, men jag spelade så jävla dåligt, liksom. Efter 10 timmars spel har 9 spelare kvalificerat sig till finalen. Bland dem finns både Peter och Per. Jag är kvar i final idag då. Jag har väl 60 man och jag hade väl ganska lite chips ganska länge, men fick en... Fick lite flyt en period och var väl chip-leader ett tag, men sen räknade jag ner på slutet, så nu har jag minst marker i finalen här. Men fortfarande tillräckligt mycket för att man ska ha lite chans. And seat number 4 from Sweden, 85,000 in chips, Peter Pevsner. Seat number 8 with 37,000 in chips from Sweden, Per Hildebrand. Good luck, gentlemen. Shuffle up and deal. Potten finns 92 000 euro. Spelarna startar med olika förutsättningar. Det de vann igår har de med sig nu in i finalen. Peter har 85 000 i marker och ett bra utgångsläge. Per ligger sämre till. Om man tittar krasst på det, de är ganska små. Jag har då 37 000 och det finns ute i chips, jag tror 900 000. Så det är klart, räknar du matematiskt så har jag kanske en väldigt liten chans. Men samtidigt om man... Det går fort också, både upp och ner, så det kan hända grejer. Det. Mina förväntningar för idag, jag hade tänkt vinna den här. Så. Spelet börjar och Per spelar försiktigt. Han väntar på bra kort och står över några givar. Den ryske spelaren Sergej i den röda tröjan. Han spelar aggressivt. Peter väljer att höja insatsen efter en giv. Sergej fortsätter att spela aggressivt och han försöker att skrämma Peter genom att satsa alla sina pengar. Peter går med och satsar också han allt. Han är lite lurig den här risen. Jag har spelat lite med honom tidigare. Och han blev helt chockad när jag synade honom, för att han försökte stjäla. Han hade knäckt 8 i rutor då. Så han var inte glad att se mina 2 kungarna här uppe. Peters par i kungar är den näst bästa utgångshanden man kan ha i Texas Hold'em. Sergej har en betydligt svagare hand med rutor knäckt och rutor 8. Kings versus Jack 8. And the flop is deuce 3-4 diamonds. När dealen visar de 3 första korten har Sergej flyt. Han får färg. Peter kan klara sig om det sista kortet är en ruter. Då får han en bättre färg. Det kommer inget ruter och Peter åker ut. Det är alltid smärtsamt att åka ut en turnering. Det är ofta att man har lagt ner mycket timmar och sen är man är liksom väldigt fokuserad. Man sitter liksom länge och det är väldigt utmattande mentalt. Även om det inte är någon fysisk aktivitet, men så man blir väldigt trött efter att ha spelat i 10 timmar. Man sitter och är koncentrerad hela tiden. Per sitter och väntar på en bra giv. Hans marker är på väg att ta slut. När han då till slut får bra kort så väljer han att satsa allt för att kunna fördubbla kapitalet. En spelare väljer att syna Per. När dealen visar de 3 första korten får motspelaren par i 10:or. På 4:e eller 5:e kortet måste Per få en kung eller knäckt för att vinna. Det kommer ingen knäck, det kommer ingen kung. Per slås ut. Men han lämnar inte turneringen lottlös. Han blir 8 och vinner 37 000 kronor. Man är lite besviken, men jag hade aldrig något läge liksom, utan jag förde en tynande tillvaro. Så. Inte mycket att göra.
Spelet går vidare och efter 4 timmar återstår bara 2 spelare. Vinnaren får 260 000 kronor och tvåan får 180 000 kronor. Utom pengarna handlar det också förstås om ära och om revansch. Engelsmannen Barney Boatman satt i precis samma läge förra året och kom då 2. Barney väljer att gå all in. Han satsar allt han har. Finländske spelaren synar och finalen kan avgöras. And so the both have took their stacks in. Barney shows down ace, king of hearts. And Derro has of spades and queen of clubs. Med ett S och en kung som bästa kort så vinner Barney finalen. And a 7 on the river. Barney's hand is good. It's not good enough to be lucky or good, you've got to be both. And today was my day. I came here last year and came second. So to come back and go one better and win it is just a wonderful, wonderful feeling. I en halvtimme har jag nu försökt spränga blackjacken på kasinot i Stockholm. Vid min sida en expert på strategisk spel, men turen står mig inte vid. Jag startar med 5 000 kronor och nu börjar pengarna ta slut. Jag ser, mycket har du? Vi började med 5 000. Ja, jag har 1 000, 2 000, 3 000, 4 000, 5 000 och 300 kronor. Du har vunnit 300 på en halvtimme har vi spelat ungefär. Ja. 300 kronor och jag har förlorat 5. Ja, det så är det. Men det beror på att jag satsade så vilt här på slutet. Jag hade lite otur med korten också. Ja, trots att den jäken fick vad hon behövde förklara. Ja, gick bättre i början. Jättebra. Ja. Okej, tack så bra. Tack ska du ha. Jag var väl i 10-årsåldern när jag började spela så... Det tog väl inte så lång tid, 4-5 gånger innan jag vann första gången. Fick in 6-3 på V65 tror jag nog att det hette då på den tiden. Och den gav väl, förlätt missminnen, ungefär 15 000. Niklas började med spelandet tidigt och det gick bra. Han vann pengar, han satsade mer, han vann ännu mer. Men så småningom vände lyckan och han blev mer och mer desperat. Då började det att... insatser öka, mera omsättning på pengarna, så jag bettade högre, losade mera. Det började gå längre tid mellan vinster, blev mer ständigt jagande efter pengar. Hur länge varade då den här perioden så att säga, när du började förlora kontrollen? Och vände det någonsin eller blev det liksom... Ja, det vände väl aldrig. Det var väl det som började bra på helvete, för det vände ju ingen. Man höll sig flytande, för det, någon gång då och då så vann man ju så att man höll sig flytande, men det var ju... Det var i stort sett 24 timmar om dygnet att jaga pengar. Men hur kunde du göra precis? Hur fick du tag i pengar? Ja, pengar fick man ju tag, lånade av folk. Man fick göra saker som man inte får göra. På något sätt, pengar finns det alltid att hitta någonstans. Men vad då saker man inte får göra? Hur får man loss pengar? Lite sno cyklar, sälja cyklar, pantsätta saker. Pengar finns det vart som helst egentligen. Mm. Men ställer folk upp och lånar pengar till? Ja, det är ju så att man som spelare är man väldigt bra på att manipulera och träffa. Man är väl inte social på det sättet, men man är väldigt bra på att skapa kontakter. Och då ofta så blir det väldigt intensivt en kort period så att man ska skapa den kontakten och sen kommer kan jag låna lite pengar. Och sen lånar man pengar och sen drar man vidare. Hur mycket spelar du då för när du spelar som värst? Alltså hur, pengar eller tider? Pengar. Ja, det kunde röra sig om när vi var som värst inne på det så kunde jag säkert spela 300-400 000 om dagen. Om dagen? Det är ju massor med pengar. Det är ett hus, inte i Stockholm men någon annanstans. Du spelar ett hus om dagen. Men hur får man tag i de pengarna? Ja, det är varje dag, men om man ska räkna snittet så ofta så vinner man ju så att man håller sig flytande. Men det är också bara att du lägger pengarna dag från dag, så det är i stort sett samma pengar du spelar för varje dag. Men till slut så spelar du bort dem. Och någonstans börjar man ju inte med så stora belopp, men oftast blir det så att man, när man börjar spela med så stora pengar så får man ju låna till sig pengar. Och sen, men vem lånar ut sådana pengar? Det finns mycket folk som gör det, som man springer på de konstigaste ställena. Men det är inte folk som gör det då för att vara hygglig? Absolut inte. De tjänar ju duktigt på det. Det var en jag lånade av, fick jag låna till 75% ränta. Det ockrar helt enkelt, du tvingas gå till. Ja, snällt sagt. Det måste ju öka pressen. Absolut, men det tänker man inte på då, för då tänker man det är inget problem. Jag vinner ju nu kvällen då så betalar jag av det, så då är det inget problem. Det är bara att jag behöver startkapitalet. Har du råkat illa ut i samband med det här? Ja, det beror på. Jag har inte blivit fysiskt skadad, men jag vaknade upp en tidig morgon med att det stod 2 män i mitt sovrum med en pistol mot huvudet. Och sa att jag hade 24 timmar på mig att skaffa fram pengarna. Så det
Och det gjorde du då? Jag hade inte så stort val. Och Niklas lösning blev ett typiskt spelarbeslut. Han tog sina absolut sista pengar och satte på hästar. Den här gången lyckades chansningen. Han satte en V65 och fick så mycket pengar att han kunde betala skulden. Hur mådde du under den här tiden? Jag mådde nog absolut ingenting under hela tiden, för man stänger av känslor och allting. Man lever som i en bubbla, det finns ingenting. Det är tomt. Det är inte förrän nu efterhand man är något att måste vara. När insåg du på riktigt att du hade problem? Jag har väl insett ganska länge att jag har haft stora problem och inte tagit mig det till. Men jag har mer skyfflat undan det för att jag inte orkat ta tag i det ordentligt. Det är väl ungefär ett år sedan jag tog tag i det ordentligt. Vad var det som hände då? Vad var det som gjorde att du... Jag fick ultimatum att sluta spela. Annars så kommer jag hamna på gatan igen. Ultimatum av vem då? Av nära och kära. Till slut tappade Niklas helt kontrollen över sitt spelande. Han förlorade sin lägenhet, han förlorade sitt jobb, han spelade hela nätterna och sov i parker på dagarna. Till slut fick familjen nog och krävde att han skulle ta kontakt med en förening för spelberoende. Och det blev vägen ut för Niklas. Spelsuget finns fortfarande kvar, men idag kan Niklas hantera det. Men åren av spelmissbruk har satt sina spår. Jag tror inte jag har kommit till kappkänslomässigt. Jag tror inte att jag kommer göra det på hela livet heller, men... Man börjar ändå komma i kapp lite grann. För 11 månader är ändå inte så jättelångt. Nej, absolut inte. Men det känns ju så att man... Alltså känslor... Man börjar känna saker som man inte gjorde innan, så att säga. Man tittar på någonting på tv, så kanske man känner empati och sånt. Det har man ju aldrig gjort innan. Man har skitit fullständigt i vad man har ställt till. Man har ju bara tänkt på sig själv hela tiden. Känns det skönt? Fruktansvärt. Det är som en befrielse. Det som att tappa Mount Everest från bröstet. Man kan gå rakryggad, man kan titta på folk, man behöver inte gömma sig, man behöver inte göra någonting. Det är bara... Ja, man finns till, helt enkelt. Niklas historia är typisk för den som förlorar kontrollen över sitt spelande. Men även för dem som det går bra för finns det baksidor. Det händer inte så mycket annat. Jag har lagt av med fotbollen, jag har jobbat, träffat mina arbetskamrater och lite sånt, till exempel när jag bara på ICA förut då, eller Vivo. Då träffar man kunder och man träffar kompisar och lite sånt där. Nu blir det ju bara att man träffar den närmaste kretsen och så gör man ingenting annat. Problemet man får med att göra det här, det är ju att man tar bort hela sitt sociala liv. Jag la av med fotbollen i höstas, tappar kontakten med alla lagkamrater. Jag håller på att tappa kontakt med familjen. Vi bråkar ofta, väldigt ofta. Till och med alla vänner. Förutom de som håller på med pokern. Så att man blir väldigt osocial alltså. Och det känns som att jag inte bryr mig heller. För jag njuter av det jag gör. Pokerturneringen i Finland är över och våra spelare vänder hemåt. Vad var roligast under helgen? Alltså det var väl att spela. Det var ju det som var roligast. Det hade varit en roligare för vinnaren, men man kan inte alltid vinna. Jag har rest ganska mycket nu under en månad. Och, nu blir det lugnt att vara framöver. Och redan ikväll ska jag köra en online-turnering som är väldigt spelvärd, så den ska jag köra. Men sen ska jag nog umgås lite med familjen, lite mer. Ska vi hem och köra då? I ett Efterlyst special imorgon ställs Hammarmannen ögon mot öga med sina offers anhöriga. Start klockan 22. Men närmast ikväll en uppdatering från nyhetsvärlden och sen ett besök på Oswald Maximum Security Prison, Oz.